Don't touch. Så var det inte förut. Fast det stod ju i knapppanelen. HM12, det var helt annan. HM25. Naturligtvis. Ska vi ta en tur till? Eller tycker du om det? Ja, okej. Tryck på knappen. 2. Men... en DV-hiss. Det låter som en sån. Ja. När de byts paneler och allting bara. Men DV-hiss är här förut. Och så har de knapparna här antar jag. Eller så är det en DV med generic stil. Jag vill kolla på ettan. Man beter sig inte som en del heller. Tryck inte på stopp. Det blir tokig på det. Du såg inte vad jag gjorde. Nu ska du lyssna på motorn. Jag såg vad jag gjorde. Så. Dåhiss. Så.